Snapchat. Ni vet den här tjänsten som vi använder för att skicka snabba bilder av verkligheten till varandra. Men där vi också gärna kryddar verkligheten lite grann. Den är väldigt lekfull den här tjänsten. Det är de som har gått före med spännande filter så att man ser väldigt rolig ut i ansiktet och sådär. De har också en filterfunktion som kallas för Geofilter, som är någonting som har funnits länge för företag och annonsörer. Eh, och det är i princip att man utifrån ett geografiskt område, område skapar ett, ett overlay och när sen användarna snappar inom det området så får man alternativet att använda det här filtret och lägga det över. Det har varit ett, ett sätt att annonsera på, på Snapchat och det stod för 8% av deras intäkter förra året. Så det, det har varit ganska populärt bland annonsörer och det betyder ju att användarna har tyckt att det har varit populärt för att har man ju använt de där filtrena annars hade det inte genererat några annonspengar. Ja men ni fattar så. Nu så, sen i maj tror jag det, så har eh, privata användare också kunnat skapa egna sådana här geofilter i USA. Och nyheten nu är att det kommer till Sverige också. Jag har precis testat det själv och det finns alltså nu i, i Snapchat här i Sverige. Du kan göra det från mobiltelefonen och det är också en, en, av de, en, en del av det som är det nya nu. Att du inte längre behöver sitta vid datorn i ett ganska komplicerat verktyg och göra det. Utan det är ett par klick i mobiltelefonen och så är det på plats. Jag testade att skapa ett gratisfilter här i det här kvarteret. Det kostade 119 kronor om jag vill köra det här filtret i ett dygn. Och det betyder helt enkelt att när någon är här på mitt födelsedagskalas och snappar så kan de välja att lägga ett overlay på som visar att det kommer härifrån. Jag tror ni är med på principen. Om ni inte är det så får ni gå in och kolla helt enkelt. För jag kan fan inte förklara det bättre än så. Däremot så tänkte jag, att det är ett par saker vi kan klura på runt detta. Det ena är det här fenomenet att om vi kallar det för annonseringsmöjligheter, som tidigare har varit förbehållna eh, annonsörer med stora plånböcker, flyttar ut till privatpersoner också. Jag vet inte om ni kommer ihåg för ett tag sedan så ganska många år sedan nu tror jag, så kunde man på Facebook även som privatperson välja att pynta ett par dollar för att ens, ens Facebookinlägg skulle få bättre snurr. Alltså man kunde köpa upp sig till en bättre exponering helt enkelt. Jag tycker det är lite synd att man tog bort det för att jag kunde förstå poängen. Till exempel när man, när man har fått barn, Jag vet ungefär som att man förr gick till lokaltidningen och satte in en annons där så här födda och döda och, och så. Så kunde jag förstå att man som privatperson ville vid vissa tillfällen kanske se till att så många som möjligt av mina vänner ser det här inlägget faktiskt. Att man köpte sig till högre synlighet i, i vännernas flöde. Det är en sak. Men det som jag egentligen går igång på mycket mer det är den här ständiga påminnelsen om geofilter eller ge, geofencing. Alltså att vi på en karta kan rita upp ett område och säga att inom den här kartan så ska det här hända. Till exempel, så, och ibland behöver vi inte ens rita upp en karta utan den bara utgår från det. Som våra Huee-lampor här i, i vårt hem till exempel. När, när den sista telefonen lämnar lägenheten så släcks alla lamporna i hela huset. Och när den första telefonen i familjen kommer in i, i lägenheten så, så tänds lamporna igen enligt ett visst mönster. Och, och det här med geofencing, det kan man ju flytta ut i, i andra, vad ska man säga, i andra enheter också. Som vår bil då, vår, vår gamla, vid det här laget gamla bil. Den har en, en liten plugg ifrån ett företag som heter Automail, Så den sitter instucken i bilen och är konstant uppkopplad. Så att jag kan, till exempel när jag har parkerat på den här stora Vela-parkeringen här ute, köpladan och jag varenda gång glömmer var bilen är så kan jag med min mobiltelefon plocka upp och se exakt vilken ruta den står på. Liksom så exakt är det här. Och den loggar alla våra resor och den tar reda på vilken bränsleförbrukning vi har. Ännu mer här. Det är vad den gör. Men du kan också sätta ett, ett geografiskt stängsel där i den appen och säga att när bilen kommer in innanför det här stängslet så ska jag få en notifiering. När bilen kör ut utanför det här stängslet så ska jag få en notifiering. Och det kan till och med vara så att om jag kan bygga det här ganska komplicerat. Så att om bilen kör utanför stängslet men jag inte sitter i den så ska lamporna i lägenheten börja blinka rött för då har grabben snott bilen. Nej men ni vet så här. Um, det som fortfarande stör mig när det gäller geofencing och den här idén om hur vi bygger ihop den digitala världen med den fysiska världen via en kartbild. Det är när grejer inte fungerar. Och Vi tar bilen igen. Jag kan som sagt sätta upp ett staket runt en, en geografisk plats och säga, när bilen kör in här så ska detta hända. Däremot så kan jag inte tala om för vår parkeringsapplikation Easypark att nu har bilen kört in här så nu ska du automatiskt gå igång och börja betala parkeringsavgiften här. Utan då måste jag lik förbannat plocka upp telefonen och så måste jag gå till Easypark Easy och snurra på det där jäkla hjulet som vi alla älskar och hatar tror jag och tala om att nu står bilen här. När bilen själv skulle kunna göra det. Så utifrån att Snapchat lanserar att vi kan göra personliga geofilter i vår Snapchat-applikation direkt ifrån mobiltelefonen här i Sverige nu så landar jag i att jag måste igen trycka på Easypark och klaga på dem. För det enda de behöver göra det är att öppna upp sitt API. Sen kan jag använda if this and that eller någon annan tjänst för att sy ihop det här så att bilen automatiskt betalar parkeringsavgiften när den står på parkeringen. Det är ju då grejer börjar funka. Och det är de här kraven som vi måste ställa allihopa tror jag. När vi, när vi börjar snurra i vilka möjligheter som finns så måste vi också se till att de möjligheterna blir verklighet. Och kan vi inte programmera själv så kan vi åtminstone ställa kraven. Så då gör vi det! Idag ställer vi krav.